Jag tror inte vi helst för. Det var Erik, sant? Jag heter i alla fall Henrik. Men folk kallar mig bara Harry. Skönar inte helt varför. Vad var du tänkt egentligen? Alltså, när någon siktar på dig med en pistol så kan du bara springa. Jag skönar vad du tänker, men kom igen. När du springer väck så tränger bara sitta bra. Som jag är. Om du springer mot mig däremot, så är du kanske en chanse. Om du är heldig. Kanske jag bommar och du kan tackla mig. Visst jag har haft en kniv, då blir du sprungit väck. Men jag hade ju en pistol. Jag hade ju försovit en kniv också. Men det visste ju inte du. Men vad var det du gjorde nu igen? Alltså, hur är du glad att havna i din situation här? Ska inte bara ta och se då? Fan, det var du det. Det var du som drar och fuckar med Miranda. Du sitter fint i det. Syns nästan syn på det. Men slapp helt av, du är i trygga händer. Du, säg mig, är du glad i musik? För jag är helt så glad i de gamla sångerna. Den här, den är bra. We'll be right back.
tror att han Erik har tagit den. Men jag kan ju prova finna kofferten, så kan du prova finna han Erik. Jag sänder Harry, så fixar han det. Hallå? Ja, hej, det är en Markus här. Det händer sig slik att kofferten till Miranda har blivit stjält av en kollega av mig. Han heter förresten Erik Klobbenäs. Kunde du hjälpa mig med att finna han? Tja, jag kan säkert hjälpa att finna han. Men det blir runt ett par tusen kronor. Ja. Par tusen, ja. Ja, det kommer säkert gå helt grejt det. Vi kan ta och prata lite mer om det senare då. Ja, vi pratas. Ja. Ha det. Ja, hej. Det var jag som ringte angående den kofferten. Ja, bara kom och sätt dig på stolen här inne, du. Så ska jag köka kaffe. Okej, jag fant den. Han var sist observert på en fjös som heter Ljusa gård. Så kanske du finner kofferten där. Ja, okej, okej då. Men tack. Ja, det blir 10 000 kronor. 10 000? Kärp dig, om Leonardo da Vinci kan få miljoner vissa kronor till och kan sträcka, så kan jag få 10 000 kronor till alla där jag var i. Ja. Ja,
Ja, det kan jeg sikkert gjøre. Ja, forresten, kan du sende meg nøklene mine? Kom og hent meg. Har jeg fucka det opp? Jeg fant den forresten kofferten. Skal jeg komme? Legg ned pistolen og spark den over. Takk for sist, Erik. Jeg så at Harry ikke klarte å gjøre jobben sin. Ja, jeg trenger ikke han nå uansett. Så du trodde du bare kunne ta kofferten min? Er du helt idiot? Vi har jobbet i lang tid nå i lag. Og så ser du det mest dyrebare jeg eier. Og ikke nok med det. Du drap stakkars Harry. Men heldigvis for meg, så fant jeg kofferten min. Er du ferdig snart, eller? Ja, han er tyngre enn du tror. Flott. Da, Erik, tenker jeg du kan gå og sette deg tilbake i stolen din. Gå og hent greiene. Thank you.
Nei, det er andre greiene. Det var hyggelig så lenge det varte, Erik. Men som sagt, så ender dette nå. Liker du musikk? Jeg var ikke helt med deg, men jeg liker litt disse eldre sungene. Harry hadde mange gode kvaliteter, men musikksmak var ikke en av deg. Eller faktisk... Din er ikke så verst. Bra team, Erik. Du bare forsvant. Jeg så deg ikke på flere måneder, og så ble du viklet inn i dette tullet her. Hør her. Nå roer vi oss litt ned, så tar vi oss en kaffe og ordner opp i dette med kofferten. Så blir ingen skadet. Vel, det høres ikke ut som en dårlig idé da. Egentlig. La oss bare legge fra oss pistolene, så ordner dette seg. Beklager for at det måtte ende sånn.
It's easier to get up in the morning now. There's an overall nice atmosphere. The sun is shining even when it's pouring down. And all the colors in the universe appear. You know I can't stand shopping malls. Still today I went and bought myself a shirt. I even shined my shoes and pressed my pants and all. I gotta look my best tonight at the concert. Myself together and work out. Give me some routine and be responsible. If not today, then tomorrow or the day after tomorrow, no doubt. I know I haven't been on my finest lately, but that's about to change. You make